1-1 i Falun, som brukar öppna i ganska så högt tempo. Falun vill sätta fart direkt, det vill de alltid. Nu kommer vi se. Wettergren. Och där ser man också Linus Ågren stora måste säga och läsa den stationen och bryta bort den. Dagens video är över. Glöm inte prenumerera, likea, kommentera. Vi ses imorgon. Hej då!